med Bruce att komma in i vårt samhälle. Han visar ju inte riktigt viljan, om man säger så. Det gör han visst. Han pluggar ju svenska med en kompis nästan varje dag. Med den där Hassan? Ja. Men varför har han inga svenska kompisar? Jag har hört honom säga två ord på svenska. Tack. Och semla. Det där är inte sant. Var inte sant. Jo, nej, men han kan ju säga bågsåg också. Exakt. Det tycker jag du kan anteckna.